Det är jätteroligt att få vara här. Jag heter som sagt Pernilla Varalt och jag arbetar på EU-kommissionen sedan 1996. Jag arbetar med många olika frågor, men just nu så är jag press- och kommunikationsansvarig här på EU-kommissionen i Sverige. Och det innebär att man har det stora nöjet att få komma in på många viktiga frågor som EU arbetar med. Ni vet säkert att EU-kommissionen är den institution i EU som lägger förslag, som har i uppgift att se till att det som våra ministrar, stats- och regeringschefer har beslutat också händer i verkligheten för oss medborgare. Att vi verkligen märker någon skillnad av EU. Kommissionen lägger som sagt fram förslag, men det är ministerrådet och parlamentet som fattar besluten. När de här besluten är fattade, då är det tillbaka till EU-kommissionen igen att se till att lagstiftningen följs. Och det jag ska berätta lite om idag, det är den digitala agendan. Och här ser jag att jag kan flytta fram bilderna. Jag har nog aldrig sett mina PowerPoint så här stora, så att nu kommer alla små fel synas. Den digitala agendan, det är ju någonting väldigt brett. Det handlar ju inte bara om internet, det handlar ju om hela den nya informations- och kommunikationsteknik som vi har i hela världen, i Sverige, i EU idag. Och alla de potentiella vinster och möjligheter som det här kan ge i att skapa klimatsmarta städer och transportsystem. I att se till att hälsovård och hälsoråd också kan ges via internet. Det är ett enormt brett område när vi talar om den digitala agendan. Och varför är våra politiker och beslutsfattare så väldigt intresserade av det här? Jo, det är just också som talarna sa tidigare här på morgonen. Det är ju en enorm potential för tillväxten helt enkelt. För BNP, både i Sverige och i EU. Och trots den ekonomiska krisen som EU befinner sig i så har alltså den här sektorn vuxit. Så det finns starka ekonomiska argument men också starka samhälleliga och sociala argument för att vi ska satsa på den digitala agendan. För att vi ska verkligen se till att det här blir någonting som ger de möjligheter som utlovas som vi ännu inte heller har sett. Det finns också väldigt mycket resurser att spara. En siffra som EU-kommissionen lyfter fram är just vad regeringar och offentliga myndigheter kan spara bara på att gå över då till mer av e-governance. Då är det mellan 15-20% som man kan spara på det här. Här är också en sammanställning av de här vinsterna och det kanske allra viktigaste just nu för oss i EU, det här också den här enorma potentialen för jobb. Vi har en arbetslöshet på över 11% och för unga människor så vet ni liksom väl ja att de här siffrorna är betydligt högre. Så här finns ett antal potentialer. Men för att vi ska nå hit, för att vi ska lyckas med allt detta och inte minst då för att alla ska få en del av den här tillväxten, så har då EU-kommissionen presenterat en agenda, en digital agenda. Den presenterade man 2010 och de flesta av er är mycket väl medvetna om detta. Målen man satte upp i den här agendan, de sträcker sig till 2020. Och man identifierade 7 huvudområden där man skulle arbeta. Och det är klart att när vi ens före vi ens kan börja diskutera om man har något intresse eller vilja att vilja vara på internet eller använda den här nya tekniken, så är det klart att en grundförutsättning är att man har rent fysisk tillgång till den. Och som ni ser, en av de här 7 områdena som man tillsammans i EU har bestämt att man ska jobba med, den handlar just med kompetens, färdigheter och integration. Digital kompetens, digital färdigheter och digital integration och delaktighet. Ja, hur ser det ut om vi tar det lite bredare perspektivet i EU just nu? Vi har ju en av de stora fördelarna med att vara ett EU-medlemsland och att bo i EU är att vi har en gemensam
marknad. Att det inte ska vara någon skillnad mellan om jag är student i Sverige eller i Spanien, om jag är företagare i Bulgarien eller i Italien. Vi har en gemensam marknad. Tyvärr är det så just på telekomsidan att vi har fortfarande 28 marknader. Och det här gör också att det blir en stor skillnad mellan EU och resten av världen vad gäller också konkurrenskraften. I en jämförbar, USA är i och för sig färre invånare än EU, men där har man bara ett fåtal operatörer, medan vi i EU har alltså väldigt många fler teleoperatörer. Och det gör att de här aktörerna får en konsekvens att man inte har gör inte tillräckliga vinster, så man har inte tillräckligt mycket att investera i framtidens nät, i innovationer. Det är ganska många aktörer då som slåss om de kunder som finns. Och sen då för kunden såklart att det blir de här konsekvenserna att det blir svårt att byta mellan operatörer, att när vi åker till Danmark eller ringer från ett annat land så har vi då inte en marknad utan vi betalar extra bara för det. Så samtidigt som vi pratar idag och fokuserar på digital kompetens och delaktighet så är det också viktigt att ha hela den här bakgrunden. För faktum är att EU globalt sett ligger efter här. Det är enormt mycket som måste göras och en enorm politisk vilja som måste till för att EU ska ta sig tillbaka och vara lika framgångsrikt som man var för ett antal år sedan vad gäller hela telekomsektorn. Och för att det ska lyckas med detta så är det väldigt naturligt att vi börjar fokusera då på vår region. För även om Sverige ligger väl framme på många områden så är det här så pass dyra investeringar och mycket samordning som krävs. Så att det här är typiskt en fråga där EU måste arbeta tillsammans. Vi kan också titta här, att tittar man på Sydkorea till exempel så har man 100 gånger fler uppkopplingar än Tyskland per capita. Vi hörde från representanten från svenska regeringen att man snart är i mål med att alla då ska ha förutsättning att ha bredband. Och det är ju faktiskt så att det var i oktober i år som det är faktiskt så att alla hushåll i EU nu har möjlighet att ha det mest basala, men dock ett fungerande bredband. Och det är tack vare då den satelliter, jag tror det är 148 satelliter som hjälper till att man då där man bor kanske långt ute på landet utanför städerna, man har inget fast, man har inga kablar som är nedgrävda, men då finns den här möjligheten att via då satellit. Och det kan jämföras med andra existerande som DSL och så vidare, andra bredbandsmöjligheter. Här har vi en av de här satelliterna. Som sagt, EU har en stor utmaning i att återta sin global konkurrenskraft vad gäller hela informations- och kommunikationstekniken, att skapa en gemensam marknad, att fortsätta investera i bredband. För målet för EU-kommissionen är inte att bara alla ska ha bredband, utan vi ska ha snabba och helst ultrasnabba bredband för att kunna utnyttja alla de här möjligheterna som den här nya dimensionen av våra liv ger. Men då är det så att många fortfarande står utanför och framförallt då kunskapsmässigt. De har möjlighet tekniken, men det är fortfarande så att då väldigt många europeer, drygt 100 miljoner, har till exempel aldrig använt internet. Och här är det också väldigt viktigt att komma ihåg att vi hörde just från Sverige. Här tror jag det ligger på ungefär 5% eller vad det kan bli procentsats. Men att vi har ju länder som Bulgarien, som Grekland, där det ligger på 40% av befolkningen som aldrig har varit i kontakt, aldrig använt internet. Och det vet ju alla vi som är där, och någon som sa i morse när man väl har fått smak för det så vill man ha mer. Och det är ju inte bara relationen till myndigheter, det är ju att ta del av vad som händer i samhället, kulturen. Ja, ni vet och vi vet hur mycket det är som man då inte får ta del av. Så det här är
en stor utmaning för EU som helhet. Här har EU satt upp mål. Och när jag säger EU nu så menar jag då alla 28 medlemsstaters stats- och regeringschefer har kommit överens om de här målen. Och har man kommit överens om mål så är det viktigt att man kommunicerar dem. Där försöker vi också EU-kommissionen att kommunicera det ut så att alla som har möjlighet att rösta och delta i demokratiska processen också kan följa upp. Hur går det med målen? Vad gör vi? För det är ju inte så att EU-kommissionen i Bryssel eller vårt lilla kontor i Stockholm här ska lösa det här, utan det bygger ju på åtgärder på nationell nivå, på regional nivå, på lokal nivå för att nå de här målen. Och det går framåt. De målen som EU-kommissionen har satt upp för att hela EU ska nå sin digitala agenda. Vi är på väg att nå väldigt många av dem och kommer nå vissa av de här målen till och med i förtid eftersom utvecklingen går ofta snabbare än vad någon har kunnat förutse. Men vi pratar också på förmiddagen här om de grupper som ska säga har större utmaningar. Den äldre delen av befolkningen, funktionsnedsatta. Kanske också då de som har mindre ekonomiska förutsättningar. Det kanske är så att man skyller på ett intresse, men man kanske inte har de ekonomiska förutsättningarna att vara så med i den här utvecklingen som man skulle kunna. Och där har EU också satt upp mål för hela EU. Och det är klart att det fortfarande kommer skilja sig väldigt mycket hur det ser ut mellan medlemsstaterna. Men det här är de målen som gäller för hela EU. Och lyckas vi då med bredband till alla? Ja, det har vi lyckats med. Vi har väldigt många som använder internet regelbundet. Och då menar vi en gång i veckan. Vi bör också få väldigt hyfsat många som använder det mer än en gång per dag. Men om vi går in och tittar på när vi frågar europeerna vad man anser att man har för kunskap. Och kanske den högsta kunskapen att kunna bygga sin egen webbsida, att skapa sin egen blogg. Men fram till det mest då basala, att bara helt enkelt kunna logga in, att kunna vara där, att hitta information man söker. Så är det fortfarande så att det är ungefär 50% av alla vuxna europeer som anser att de har väldigt låga eller inga egentligen kunskaper på det här området. Och det är väl den största utmaningen som EU-kommissionen ser just nu. Att ta tag i det här enorma kompetenslyftet som krävs vad gäller kunskapen. Att då kunna utnyttja de här verktygen, de här nya mötesplatserna, de här nya informationskanalerna. Vi kan jämföra Sverige här och jag vill verkligen rekommendera er att gå in och titta på den digitala agendan på EU-kommissionens hemsida. För det finns enormt mycket information per medlemsland för hela EU. Det är så transparent som det kan vara. Och vi kan ju se att Sverige, som vi också har hört, ligger bra till vad gäller kunskaper. Men man kan väl säga att Sverige ligger då särskilt bra till vad gäller den gruppen som har väldigt höga kunskaper men sticker inte ut så där jättemycket om vi jämför i EU bland de grupperna som har väldigt låga kunskaper eller som väldigt lite eller inte är med på internet. Och det är en generell tendens som vi tyvärr kan se i EU att skillnaderna mellan grupper ökar. Och jag tog med det här citatet i en rapport som kom i år. Att det är inte särskilt mycket som händer vad gäller det kunskapslyftet i EU just nu. Och då är det när vi tittar på alla grupper av användare och alla typer av kunskaper. Och det som kanske är mest, eller det som i alla fall väldigt oroande, det är också att den gruppen som har höga kunskaper i informations- och kommunikationsteknik, att den gruppen inte alls växer så snabbt som den skulle behöva för att ta hand om hela den här utvecklingen. Förse oss med de tjänster, med den säkerhet, med de här smarta lösningarna som vi så väl behöver. Att här saknas det, tror vi, inom kort 1 miljon personer för att fylla de tjänster som finns på det här området. Och här ser ni en graf på detta att EU-kommissionen har beräknat alltså att till 2015, och det är ju liksom igår,
så kommer vi i hela EU totalt att sakna 900 000 personer med de kvalifikationer som krävs. Det vill säga företag har väldigt svårt att hitta den personal man behöver för att kunna omsätta den här enorma samhällsförvandlingen, de här enorma potentialerna i praktiska tjänster och produkter. Nu skiljer det sig såklart igen mellan olika medlemsländer. Det är så att vissa medlemsländer kan till och med ha ett överskott av framförallt unga gäller det här som har utbildat sig och andra länder då har ett underskott. Och då är ju än en gång väldigt viktigt att komma ihåg att vi lever i ett EU med 28 medlemsländer med en gemensam arbetsmarknad. Men där ska det också till då att man vill och är redo att flytta på sig för att söka de här jobben. Men det är som sagt olika ut mellan medlemsländerna, men totalt så har vi ett enormt underskott. Tillväxten är ju ganska god. Men det är just här som Nelly Kroes, som är kommissionär och ansvarig för de här frågorna, och hela kommissionen nu vill lägga ner den största kraften fram till 2015, att titta på utbildningssystemen inte minst. Att titta på livslångt lärande. Det finns redan program inom EU för livslångt lärande. För vi kan inte klara oss bara med att unga människor anammar den här kunskapen. Utan det krävs att alla idag redan anställda måste få det stödet av sin arbetsgivare och andra som är viktiga i den här diskussionen för att kunna få den här kunskapen som krävs. Och än en gång, det som står här, det är också någonting som medlemsländer, våra statsrådschefer har sagt, och det är ju självklart att det ska vara lika. Och det är en utmaning i Sverige att se till att det är lika i landets olika ändar. Och det är en ännu större utmaning i EU att se till att jag som mamma i Bulgarien, att mina barn på min kommunala skola ska ha chans att få den här kunskapen de behöver. Men det är ett mål som finns, och det är någonting som ni inte minst här verkligen bidrar till att uppnå. Ett initiativ som kom bara för en vecka sedan heter Opening Up Education. Och det handlar om att vi måste bli mycket, mycket duktigare på att dela allt från vetenskap med varandra till undervisningsmaterial, till metoder som lärare använder. Att vi faktiskt kan använda den här enorma potentialen som internet erbjuder och också dela kurser med varandra. Och jag rekommenderar er verkligen att gå in på den här hemsidan. Opening Up Education, och där kan ni också då hitta ett antal sådana här massföreläsningar. Det mesta materialet finns idag på 12 språk, men EU har ju 24 officiella språk. Vi hoppas då att inte minst svenska lärosäten, svenska lärare, svenska aktörer på detta område kommer bidra till att den här sidan, den här portalen, verkligen blir ett viktigt instrument också för elever, studenter i Sverige. Vi har också pratat mycket den här hösten från EU-kommissionen om hur det ser ut med jämställdheten på det här området. Och det är tyvärr så att vi kan se, tack och lov, att kvinnor, de är i majoritet att ha en akademisk examen idag i EU. De tar sig in på de flesta, i de flesta yrken. Men vad gäller just IT, informations- och kommunikationsteknik, så har vi ett stort underskott. Och det underskottet kostar oss alla, inte bara de kvinnor som missar den chansen att kunna utveckla sig och sin potential på det området, men för hela den europeiska ekonomin så är det ett stort misslyckande att vi inte kan få fler unga tjejer, kvinnor, att dels gå utbildningen och sen när de har gått den att ta sig in på arbetsmarknaden och sen stanna kvar. Så det här är också någonting där EU-kommissionen har tagit initiativ tillsammans med näringslivet i EU. Att sitta ner och diskutera med de kvinnor som också befinner sig på de här jobben och se vad är hindren, vad måste göras från utbildning och från tidigt i skolan för att kunna tänka tanken att jag ska välja den här utbildningen till hela vägen att kunna göra då karriär på den här arbetsmarknaden. Avslutningsvis så tror jag att det viktigaste man
kan säga det är att det krävs verkligen en bred koalition för att lyckas. Och inte minst för att se till att EU gör det här kompetenslyftet. Att vi tillsammans ser till att vi ökar vår kompetens. Och det är alla. Från pensionärer till förskolebarn. Vi behöver alla ta ett rejält steg uppåt. Och här har våra politiskt folkvalda ett stort ansvar. De har satt upp gemensamma mål i EU. De har också pekat på olika åtgärder som ska tas. Och det ska inte vara någon skillnad om jag bor i Bulgarien, i Sofia eller i Stockholm. Och här är det viktigt, vi har ett EU-val nästa år, vi har val till riksdagen, att också vi som medborgare engagerar oss och fortsätter säga hur viktigt det är att den här digitala agendan kan genomföras. För ekonomin, för tillväxten, för jobbet, men också för att lösa många samhälleliga utmaningar som vi har i EU. Ni vet kanske att vi har en tillväxtstrategi i Europa som heter Europa 2020. Den säger i sin underrubrik helt tydligt att vi ska ha en smart, hållbar tillväxt för alla. Och just det här smarta i tillväxten, det är ju väldigt mycket det som vi ska försöka få den digitala agendan att leverera. Ja, så där som det ser ut där uppe såg det ut i, när man kunde ta en bild på stan 2005 och, eller på en konsert, och nu kan det se ut så där. Så visst är vi på rätt väg, men det krävs att vi inte lutar oss tillbaka. Jag tror också att ett land som Sverige som vi gärna tittar på från EU-kommissionen, att vi hoppas att Sverige också fortsätter att ligga i framkant och kläcker ytterligare några bra idéer hur alla kommer med på den här nya livet med internet. Det här är Nelly Kroes. Hon är 72 år från Nederländerna. Hon är ansvarig kommissionär för de här frågorna. Bara det i sig tycker jag känns väldigt fräscht. Hon är också den kommissionär i EU som är mest aktiv på sociala medier. Följ gärna henne på Twitter. Jag lovar, ni missar inget som händer på den digitala agendan. Och hon har faktiskt, hon skulle gärna vilja vara här själv såklart. Och sen fick jag nöjet att träffa er. Men hon skrev ner några rader till mig i morse här att hon verkligen via mig verkligen vill gratulera er till att ni jobbar med det här, för det här är verkligen inga lätta frågor. Men ni håller på med en av de största utmaningarna inom den digitala agendan i EU. Så att jag vill verkligen på hennes vägnar tacka alla för det ni gör och se det här som bara början på ett fortsatt samarbete. Så tack så mycket för mig. Tack Pernilla. Vad spännande, vad mycket vi fick lära oss. Men det här med att det går så trögt ändå. Har du några tankar kring varför det inte går fortare än vad det gör? När det är en så oerhört viktig fråga och vi har satt upp såna ambitiösa mål. Alltså dels om man ska börja med de rent så här krasst ekonomiska anledningarna, så är det ju, det är såklart tufft i statsbudgetar över hela EU idag. Det är också tufft för många företag, vilket gör att vissa investeringar som vi hoppades redan skulle vara gjorda inte har gjorts. Och vi hoppas ju från EU-kommissionen nu med de nya också programmen som finns, Horizon 2020 för forskning, strukturfonderna, socialfonderna, att du därför också väldigt smart använder de här gemensamma medlen att ta de här just infrastruktursatsningarna och också de här utbildningssatsningarna, att vi gör dem tillsammans. Men jag tror resurser kan vara en anledning. Och sen om man tänker på svenska skolan, jag tittade på statistik och svenska elever har det ju väldigt bra så sett att teknikmässigt så finns det mesta där. Men det har ju tyvärr inte lett till att man använder internet så mycket mer i den svenska skolan. Och att svenska barn inte är så mycket mer än genomsnittet, känner sig bekväma med internet och den här tekniken. Så det räcker inte bara att föra in kabeln som sagt, utan det är väldigt mycket mer som ska göras. Ja. Och även trots att då Sverige beskrivs som ett föregångsland så har vi en bit kvar även här. Men vi ligger trots allt väldigt bra till, får vi säga, i Europa. Ja. Vad är det för betydelse för Grekland eller Bulgarien att Sverige satsar på den här frågan?
Alltså goda exempel, alltså det är ju det viktiga man kan ta fram, den goda exemplets makt. Och jag tror också därför att det kan vara väldigt bra när man då som svensk minister eller svensk frivilligorganisation eller svensk lärare också påtalar att vi faktiskt också här har utmaningar. Och jag tror det är viktigt för greker och för bulgarer att höra att allt inte heller perfekt här. Att vi talar om vad som går bra, men att här finns det också utmaningar. Och det finns kanske någonting som andra medlemsländer kan också lära Sverige. Men de här goda exemplen, och inte minst ser vi fram emot eftermiddagens prisutdelning. Jag tror väldigt mycket på, ska jag säga, ett ansikte på de här exemplen. Och inte bara då att man sitter på ett ministerrådsmöte och berättar med fin statistik hur bra det går. Utan att man lyfter fram på olika då webbsajter, på EU-kommissionens hemsida, för ut de här goda exemplen som, ska jag säga, vanliga människor lyckas åstadkomma. Berätta lite om ert pris till vinnarna i utmaningen. Ja, vi är ju jätteglada för att vara med på det här på ett litet hörn. Och vi har gjort det vi kan göra då för att försöka använda våra resurser smart. Och vi har en möjlighet att skicka ett par grupper varje år till Bryssel på en skräddarsydd resa. Där vi betalar då resan och boendet. Och nu har vi skräddarsytt en sån här resa till de som kommer få det här fina priset i eftermiddag. Och vi hoppas, och Nelly Kruss som ni såg på bild, hoppas att hon själv ska kunna få träffa de här personerna och deras organisationer. Det hoppas vi, att vi får träffa henne också. Innan jag avslutar vill jag se om vi har några frågor från publiken. Det har vi här borta, har vi en fråga. Christer Bergqvist, Regionbibliotek Kalmar. Jag tyckte du höll ett jättefint tal. Jag tror jag skrivit mejl till dig för några veckor sedan. Det är nämligen så att jag lyckats komma över det här underlaget till socialfondsprogrammet, det nationella. Och läser man den digitala agendan 2020 så står det där att man förutsätter att det kommer med digital inkludering i socialfondsprogrammet. Men läser man det svenska underlaget, nu kan jag läsa det som fan läser Bibeln, men jag kan inte hitta ordet digital inkludering någonstans i det svenska underlaget som ligger nu. Och det ska ju sen styra regionernas underlag. Och här finns ju verkligen utbildningspengar att söka. Känner du till någonting om det svenska programmet? Tyvärr gör jag inte det. Så det finns säkert någon här i publiken som kan yttra sig bättre om det. Men jag kan säga vad stats- och regeringschefen har kommit överens om. Och det är att EUs budget, den är ungefär 1% av vår samlade BNP i EU. Man kan tycka att det är lite eller mycket. Men man har sagt att de resurserna ska i första hand användas till att uppnå målen i Europa 2020. Där den digitala agendan är en del av dessa. Så rimligen borde det finnas med någonstans. En fråga till hinner vi med, om det finns någon. Visst är det svårt att se här? Ja, det är Kira. Nu vet man hur stjärnorna har det. Ja. Kira Berg heter jag, Digidel Östergötland. Jag blev lite förvånad då att det kommer att saknas så mycket arbetskraft i framtiden. 900 000 personer pratar om här inom EU. Då undrar jag, om inte vi klarar av själva att kompetensutveckla de här, kommer de att komma från Korea och Japan då? Det står faktiskt till och med svart på vitt när man läser dokument från EU-kommissionen att utan en arbetskraftsinvandring, det gäller både hälso- och sjukvårdsområdet och på kommunikationsteknik, så kommer inte EU klara sitt mål. Så sannolikt så kommer en del av de här personerna måste komma utifrån, ja. Då vill jag tacka dig så mycket, Pernilla. Tack så mycket själv. Och så är du kvar här, absolut, hoppas jag. Absolut, ja, absolut. En liten chokladbit till dig. Tack så mycket. Tack.